Hejsan! Välkommen till Genial. Ja, som du ser så har jag flyttat mig till barnet idag. Och jag har tänkt att dricka bara en öl idag. Så, bartender, ge mig öl. Tack! Och det blir den ulla här. Oh yes, bara ett glas öl. Ett glas öl om dagen. Gör gott för magen. Skål! Hansa, vet du. Hej! Välkommen till Kenny R sitt nyhetsstudio. Ja, vad syns du om det nya studioet som är inredda idag? Hoppas att du liker det. Hejsan! Har du fått med att jag har fått en nettside? Jag har begynt att blogga. Så därför har jag satt upp en hemsida till mig själv. Ta dig gärna en tur in på www.kennyr.no. Det är adressen. Så ses vi där. Och hvis du liker såna videos där så är det bara att klicka like-knappen och jag hoppas att du också vill dela. Del gärna videon med vännerna dina på Facebook och sånt. Ja, i alla sociala medier för så vitt kan du dela videon min. Och hvis du inte har abonnerat så tryck abonnerknappen. Det är helt gratis. Så ses vi i en ny video. Shalabais.